Det är måndag igen, var på luckan igår. Jocke är glad när Rammstein är på. Studenterna här glömmer misär. Tack för i år. Vi bröstar från vår för en god fylla. Det är vabbar och det vill vi hylla. Svarta fåren vi är och något märkt vi var här. Nu är vi klara, fan vad skönt. When you don't even try but you don't succeed. Det är Celsius vi pratar om och väntar du dig. När Ingmar kommer in och hälften luktar gin. Högst frånvaro, ja det är vi. Klockan är 8:30 och Mally droppar in. Trots att vi kvällen innan har druckit gin. Arka och saknar ses en morgon på topp. Vi vill ju hem. Men nu ganska kassa. CSN dragit sin och vi dricker gin. Lanches är därför vårt bästa dropp in. Lars vill vara med. Vi minns er.